förlust mot Umeå. Hur ser du på matchen? Det kändes inte som att vi hade så mycket energi. Vi blev inte, jag vet inte, de spelade över mycket, tycker jag i alla fall. Jag själv hade svårt att få bollen till vingen. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det känns tungt. 14 raka förlusten den här säsongen. Hur ska ni vända trenden? Så fortsätta peppa varandra. Inte ge upp. Kämpa på träningarna. Ja, jag vet inte. Alltså inte ge upp bara. Är det något ni kan ta med er från dagens match till nästa match? Alltså, jag tycker ju, alltså matchen igår kändes ju bättre. Vi spelade bättre försvar. Alltså idag, jag vet inte vad det var. Om vi var trötta eller... Jag själv känner inte att jag var inte bra idag. Jag känner inte att jag kan ta med så mycket från den här matchen. Vad tycker du att du kan ha gjort bättre själv då? Ja, jag kunde blockera ut, spela bättre försvar. Alltså allting, mina attacker var ju katastrof. Nej, jag vet inte. Allting. Vi får börja om. Det är måndag imorgon, ny träningsvecka.